Utlade för stödet i tid, det var inget som de kom där. Alltså det fanns inte här. Just bakom den här kyrkan, det var lite högre byggnad. Det var ju i närheten av alltså där det är länkar. Men ni hade det stora fartan där. He had to go to work for the embarkation. Okay. Okej, bra. Tack. Du är fast, du kommer inte. Ja, jag kommer inte.